Hej och hjärtligt välkomna. Jag heter Anders Eriksson och är rektor på den här skolan. Kom och följ med på en rundtur. Det här är treernas korridor. Så här kommer ni att gå om ni börjar här i årskurs 3. Och i så fall kommer ni att träffa oss tre. Johanna heter jag. Och Anna. Och Pirola. Och med oss kommer ni ha de allra flesta lektionerna i den här korridoren. Och ni har ett eget hemklassrum med egen bänk och så en egen krok där ni hänger alla grejer. Så att allting är liksom samlat i den här korridoren. Välkomna hit! Jag gillar att vi har glastak i matsalen. Sen så har vi snälla lärare, äppellund ute på skolgården. Och sen så ett päronträd. Det är det jag gillar. Vi har jättesnälla lärare. Musik varje dag och världens bästa fritids. Hej och välkomna till UMKs fritids. Vi ska ta reda på lite vad man kan göra här på fritids. Vad kan man göra i det här skaparummet till exempel? Man kan måla, rita, pärla, pyssla, göra en massa saker helt enkelt. Och vad kan man göra nere i spelrummet som ligger där nere? Man kan bygga kapla, spela spel, bygga lego, läsa, spela biljard. Ja, det är mycket man kan göra här på UMK. Vad kan man göra när vi har utefritids då? Man kan, vad heter det? Man kan låna saker från lyckoteket, spela fotboll. Ja, det är faktiskt ganska många saker. Man kan leka i äppelunden, man kan leka i skogen och gunga på vår stora pinne. Jag har 5 barn och alla 5 har gått eller går i Uppsala musikklasser. Och en rekommendation kan nog inte vara varmare än att välja den skolan. Inte minst för alla konserter där barnen får stå där mitt i sången och musiken. Hade jag fått välja vilken skola jag hade gått i så hade jag valt Uppsala musikklasser. För mig blev Uppsala musikklasser ett andra hem. Jag fick med mig en bra utbildning, men också självförtroende, support och en stor kärlek för musiken. Men det fantastiska är att det är inte bara musiklärarna som är av högsta klass, utan den nivån av engagemang och kunskap som de har, den finns på hela skolan. Härligt umgänge, schyssta elever och det är liksom skön stämning i skolan. Det är väldigt bra lärare, både musiklärare för orkesterklasser och andra lärare. Så
det är lite mer musik. Och det gör att det blir något man ser upp till. Och sen bara, i eftermiddag är det musik. Det blir liksom härligt. Kul att få lära känna personer från andra ställen än just där man bor. Mm.